Hej, Sofia här. Idag tänkte jag visa er något som kan programmeras, köras jättefort och som är helt skärmfritt om man önskar. Möt Indy. Indy är bilen som kan programmeras med hjälp av färger och färgsensorn här under. Det blir väldigt enkelt och förståeligt för barnen med hjälp av de här korten som beskriver precis hur Indy rör sig ut efter de olika färgerna. Nu testar vi.